Oh shit. Vi har gjort så jäkla mycket grejer på de senaste 24 timmarna så det är svårt att ta in allt. Det är helt pretty girls rocking vans raging like an 80s band. Let the music go on forever. If you drive a Mercedes, but well, your daddy's got cash, so it looks like you're taking me out. Looks like you're taking me out. I really love the way you're fitting in your candy pants. Let's turn this party into a freak show. Got a few mouths to feed, and a couple good jams is all that they need. And I got a few hearts to steal, fat grooves, flip the bad moves, and we make them all heal. Yo, your place, my spot. We could turn heads in the parking lot, and they could call the cops, and we still won't stop. Nah. So we still won't stop. Pretty girls rocking vans, raging like an 80s band. Let the music go on forever. Crank it up, play it loud. This is what we're all about. Everybody do. Så det är så här vi bor i Caesars Palace. Caesars Palace. Caesars Palace. Så det är jävligt nice. Vi bor jävligt gött här. Och i natten där det sker och vi ska göra det roliga till ännu roligare. Och det gör vi, du börjar här. Börjar här! Källan, vi väntar på hissen upp till Eiffeltornet. Vi är nu i Paris. Paris, hur ser vi här? Läggen överallt. Den franska maten, alltså vi ser Frankrike här. För förut idag har vi varit i Rom, va? Och i Italien. Så det är många länder nu. Det är som vi ser, how to life. Nu kommer det bra. Nice. Checka ut från Caesar Palace gjorde vi. Och sen nu är vi på väg till Grand Canyon, för fan. Åka dit, gå på den här skywalken som är 1 kilometer upp i luften. Mm. Ner rätt i Grand Canyon. Så det ska bli kul. Det är så här, you have to do it när du är här liksom. Ja, när man är så nära ändå. Vi är ändå vid vad heter det, Las Vegas. Och det är liksom 2 timmar, det är inte ens långt. Lite slått, jag tänkte bara fan åker bara dit. Får ju pina på vägen hem istället, men det är ju värt det. Alla dagar, eller hur? Ja, för vi ska ju åka till Long Beach sen. Och ja. Det är 6 timmar härifrån, ja. I bil. Det är ju, det tar en stund och det är slitsamt. Men tillsammans är vi starka. Tillsammans är vi starka! Ja, nej men vi hörs. Vi hörs. Sätt på lite blockmusik nu på.
Tja. Alltså det är helt magiskt här. Allt vi gör här i USA är helt magiskt. Så nu är vi här i alla fall Grand Canyon. Det är helt otroligt. Uff. Nej men alltså man kan inte ens, alltså vi var i Lasse igår och idag Grand Canyon. Alltså man hinner inte smälta det här inne, det är så vackert allting, mycket intryck. Helt otroligt. Men vi fick höra här nu, vi står inte så nära kanten nu, men... På det förra stället vi var på där vi filmade nyss, där så hade någon förra veckan hade trillat ner. Ja, någon som hade syk... Trillat! Ja, alltså det var... sjukt. De är hårda här med vakter och grejer, att man inte får vara nära på... På det förra stället var de extremt hårda. Tänk vad sjukt, dö sådär. Fem vakter där. Ja, helt sjukt. Men här borta, då kunde man gå skitnära, för det här var ingen vakt. Man känner sig så sjukt liten här. Ungefär så när vi var och skulle bestiga Kebnekaise, när vi gick på Kungsleden. Då var vi där nere liksom. Och då såg vi, man känner sig så sjukt liten, helt galet. Nej, men jag säger så här, alltså ni som inte har varit här, eller om ni åker till USA eller vad som helst. Passa på att dra en trip till Las Vegas och sen gör hit. Exakt, gör allt vi har gjort. Det är inte långt ändå från Las Vegas hit. Alla kan och det är billigt. Det är billigt. Tänk smart, tänk billigt. Men samtidigt så ska det vara jävligt kul. Det kommer bli lång resa hem. Stanna på vägen, käka lite.